Jag tror att det går lättare att starta nu när det är lite vågor. Jag undrar om jag... Nu när andra funkar, så gör man inte går upp i det. Då var jag bara hoppas att höra det. Oj! Han klippte direkt. Vad ser du? Det händer ingenting. Sen bara klippte han.